Ja, men går det att få in det på... Vi har en inspelning här, vet du. Ja, jag vet det. Och det är ju därför jag sa. Jag ska illustrera det hela. Och domstolen har varit förberedd på det här nu snart ett halvår sedan. Ja, men du får försöka hålla dig så att du kommer med på bilden. Annars ser jag inte hovrätten om det här skulle bli... Jag skulle vilja att ni riktar komma dit. Går det? Då kommer du dit, tror jag. Om du riktar komma dit. Ja, då finns inte du med. Men det måste ju kunna förhöra... Person som sitter och förhörs där, ja, det kan vi ju. Ja, och då måste den kunna gå och riktas, eller hur? Ja, om du... Det är precis så jag menar. Mm. Och du, dit får vi se hur det ser ut. Vi måste ju få med det. Funkar det? Så, ja. Vi förbereder ju alltid en process i hovrätten nu med, så vi måste... Det är bra ju. Det blir inte bra, säger notarien. Blir inte bra? Vi ska se. Ska jag backa? Ja, vi får inte med ditt huvud på den. Nej, men det är lugnt, vi tar. Vänta, nu blir det ganska bra. Så. Nu är det mer avstånd. Om du håller hyfsat stilla, då finns du på bild. Här är det ju då. Nej, det är svarande stund. Ja. Okay. Det är inget att skratta åt. Nej, men det var den lite, lite komiskt, va? Ja. Mm. Det här är alltså svarandes den hund som hon hade vårdnad om. Biträdet har ju påstått att det är hennes hund. Jag menar att det är hennes hund, men det spelar ingen roll i saken. Det är bara det att hon skulle ha till sanningen, menar vi. Jag kommer springa med min hund. En snäll liten border collie. Jag kommer springande så. Min hund är framför mig. Och då kommer den här hunden också som hade sele på sig. Så kommer fram. Hugger min hund i nackskinnet. De börjar bråka. Jag gör som jag alltid har gjort. Det har bara hänt två gånger tidigare och det har varit tråkigt. Hund som hon har haft honom med en annan hund. Plockar upp min border collie. Så. Vänster. Så. Samtidigt som jag försöker få tag på den här. I och med att den här hunden hade selen så slapp jag ta hunden i nacken. Jag greppar den i selen. Lyfter bort den. Tittar man omkring. Säger, kom och ta din hund, skrika. Ser en dam där borta. Ingen reaktion. Står som paralyserad. Jag förlorar greppet, den sliter sig. Hunden kommer fram och klipper mig i låret. Skrika till, förmodligen ännu högre. Kan bli ont och vara väldigt förbannad också. När hon inte gör någonting, människan. Ta tungt ansvar. Min hund är ju här uppe. Den försöker nog nafsa neråt. Men jag kan inte minnas att min hund som är 10 år gammal, som nästan inte har något heller, lyckas här uppifrån böja sig ner på detta sättet och hugga mig i låret här. Det är ju liksom ingen giraff. Hon fortsatte att gå. Vill inte ta någon som helst ansvar. I slutet på den vägen där så gick jag in till en dam i ett hus. Bad henne ringa polis. Det var två skäl. Jag skulle ha ringt polis i alla fall. Det måste man göra när man har blivit biten. Det måste göras. Nästa gång så är det att tullen biter en liten treåring strupen. Eller någonting sånt. Det var första skälet. Andra skälet det var ju det att jag såg att den här stora gråa hunden var betydligt större än denna. Mycket större. Den kom lufsande, snäll och prydlig som jag träffat i skogen förut. Tassade efter, såg en hund som gick in i skogen. Och då visste jag att det här kommer inte att sluta väl. Och mycket riktigt, jag hörde alltså ett skrik precis en stund efter jag hade bett damen ringa polis. Hon gjorde det också. Jag hörde ett skrik då, inifrån skogen. Och jag tog mig hemåt och ringde polis. Under tiden som jag väntade på polis
gick jag bort och ställde mig på andra sidan gatan, mitt emot familjens hus på andra sidan gatan. Och syftet var att jag skulle peka ut för liksom polisen var hon bor. Och då kommer hennes man ut. Läcker aggressiv och går glad som tidigare. Veva mamma när hon skriker. Går emot mig trots att jag står på andra sidan gatan. Det är alltså en helt vanlig allmän väg mellan dem. Men det här, nu har vi hamnat utanför mig. Nu har vi hamnat där. Sen så kommer liksom polisen. Det är vad som sker. Och jag ska säga en sak till. Om det nu är så här att det är så. Biträdet sa förut att vad som hade hänt, nämligen att jag hade hållit upp det, hennes hund, för det första är det inte hennes hund, och för det andra, om det ännu skulle vara så att domstolen tycker att det är så att jag har hållit upp med hennes hund, så jag menar, jag inte kåkar, jag håller inte en hund, jag böjer mig inte ner och plockar upp en hund som har vidit min hund och som är aggressiv. Som har varit aggressiv. Min hund var inte dugg aggressiv. Och som hugger och håller. Ska jag plocka upp den och hålla så här nära strupen? Det är liksom spekulativt. Det är ju fullt omtapsört, menar jag. Sammanfattningsvis så har du inte tagit upp mot vad jag skulle. Det skulle aldrig falla mig in. Men det är ju sak som domstolen måste bedöma. Är det troligt att jag skulle ha varit så pass korkad? En fara för mig själv att jag plockar upp en aggressiv hund som skäller och biter. Plockar upp den med min vänstra hand. Och som hugger hon nära min strupe. Ett hugg som kan vara över för mig. Är det sannolikt att jag då skulle ha motat bort min hund istället då? Som då inte hade någon sele då. Och att min hund skulle ha huggt mig här då. Min hund som inte hade visat någon som helst aggressivitet. Det verkar fullständigt orealistiskt. Med detta så anser jag att jag har visat vad som har skett. Nu blir domstolen som får bedöma. Om det är sant eller inte. Vi har hört det. Jag vet vad som är sant. Ja. Men vänta lite, om du är kvar i bild. Ja. Är det så? Om det behövs mer lekbosse i oss så kanske vi ska vara kvar. Ska vi ha motparten av några frågor? Ja. Polisanmälan har domstolen fått in väl? Som en del utav? Polisanmälan var väl åberopad som bevis? Ja, ja. I den då så anges det att du tog upp din egen hund i famnen och sen försökte du mota bort den andra då i samma veva och den ska då ha bitit dig i vänster lår. Ja, det är, nu säger biträdet att det är det som står där och ja. Jag har inte den framför mig, men säger biträdet att det står så, så utgår jag från att biträdet inte ljuger utan att det är sanning. Nej. Jo, det brukar vara så vid hundslagsmål. Det är nog så att detta var inget hundslagsmål. Det var jag och min hund blev anfallna. Jag såg att den ljusa hunden, att det fanns rödaktigt som såg ut som blod. Var? Runt pälsen, runt dess mun här framme, så nosen sån här vita. Det var två ställen, dels här uppe vid nacksidan och dels här vid, så är rött här vid. Och det var också därför att jag ville att allting går riktigt till. Att man binder upp sina hundar efteråt, titta vad som har skett och undersöker. Tack, jag har fått svar på mina frågor. Men jag tror inte riktigt. Såg du att hund var skadad? Nej, jag såg inte det. Du såg inte det? Nej. Jag såg bara att det fanns att det var rödaktigt som såg. Det skulle kunna vara blod. Okej. Okay. Och det fanns på de ställena, vid nosen. I nacken och vid nosen? Vid nosen, det skulle lika kunna komma till fond på mitt lår. Då så, var det något mer du vill säga saknas, under sanningsförsäkran? Eller tycker du att du har fått? Om ingen har några frågor så är det så att det jag har berättat nu, det är det som skedde. Inget annat än sant. Då, det hoppas jag, för du talar ju under straffansvar när du har lagt det. Okay.
Det är riktigt, man så sant? Och det ska ju bedömas också naturligtvis. Ja, självklart. Då så.